undrar. I vilket band var låtskrivaren och producenten Andreas Mattsson sångare på 90-talet? Popsicle, Brainpool, Atomic Swing eller Broder Daniel? Broder Daniel var ju... Håkan, han var ju däremot inte sångare, men... Andreas Mattsson... Ser du honom framför dig? Nej. Och tyvärr ringer inte namnet någon klocka heller hos mig. Och banden? Är det något du har lyssnat på? Är det något du ja, vet vilka alltså... Är? Jag känner ju till och känner igen bandnamnen. Mm. Jag är ganska säker på att det inte är Atomic Swing, men jag kan heller inte komma på vem som var sångare i det bandet. Och då är det om man ska chansa då på 25% möjlighet. Ja, spännande. Han har inte bestämt sig än om man ska chansa. Om du skulle chansa, va? Vilket alternativ ligger närmast till hans? Jag skulle nog chansa på ja, Popsicle. En korrekt chansning tar dig upp till 100 000 och chansar du fel visserligen då är du nere på 10, men ja, är 65 och förlorar där. Nej, jag är för osäker på det alltså. Jag väljer att stanna. Då säger vi grattis och ger dig 75 000 kronor som tack för besäret. Tack. Tack. Och du säger att du skulle chansa på Popsicle. Ja. Ska vi markera det? Ja. Utom tävlan. Och hade du svarat Popsicle för tredje gången i din resa i Etastolen, är det inte så? För tredje gången hade du chansat så hade du chansat rätt. Det hade gett dig 100 000 kronor. Va? Ja. Men nu hoppade du av. Ja. Ja. Men du går härifrån med 75 000 som kommer användas. Det blir nog en resa skulle jag tro med min flickvän. Ja. Bra. Ja. Till? Jag vet inte, någonstans varmt skulle jag tro. Ja, gör det. Man har inte fått resa så mycket det senaste. Nej. Ta något varmt och skönt. 75 000 kronor är dina. Tack så mycket för att du kom till Heta stolen. Tack. Tack. Tack.